Zlatan och Helena har stora problem, påverkar hela familjen. Helena Seger och Zlatan Ibrahimovic försöker lösa problemet. Zlatan Ibrahimovic har avslutat fotbollskarriären och börjat blicka mot nya mål. Efter år av fotbollskonstverk, där han med sina gudabenådade fötter gjorde flera stora mål, har han nu gått vidare i livet och tagit sig an andra uppdrag. Det har också gjort att han fått mer tid över till familjen, som består av flickvännen Helena Seger och sönerna Maximilian och Vincent, och försöker de leva ett så normalt liv som möjligt. Jag kör barnen till skolan, hämtar dem från träning. Hjälper till med läxorna. Om jag inte kan, gör hon det. Vanlig familj, med andra möjligheter, säger Zlatan. Zlatans och Helenas problem. Men allt är inte helt problemfritt i Zlatans och Helenas liv. Zlatan är nämligen inblandad i en hyrestvist på Östermalm där han 2022 köpte ett hyreshus för 130 miljoner kronor. Tidigt uppstod en konflikt med en av hyresgästerna, som hade hyrt lägenheten i andra hand av ett uthyrningsföretag som den tidigare fastighetsägaren hade avtal med. I februari förra året bestämde sig Zlatan och Helena för att säga upp alla kontrakt som var knutna till uthyrningsföretaget, men hyresgästen vägrade att gå med på uppsägningen och svarade med att stämma Zlatan, något som Hem och Hyra tidigare rapporterat om. Nya beskedet. I februari inleddes tvistemålet i Stockholms tingsrätt. Zlatan var då inte på plats, utan bägge parters ombud samt hyresgästen möttes för en förberedelse i hopp om att nå en förlikning. Så blev det inte. Istället kommer en huvudförhandling äga rum i tingsrätten, onsdagen den 23 oktober. Där rapporterar Expressen.